Nu är det dags för mer stand-up. Den här killen som ska komma upp nu. Ni har sett han på Räkfrossa, ni har sett han på Kvartetsgatan, Senkväll med Lok, Parlamentet, förra året Stockholm Live. Ge en stor applåd till Johan Glans! Hallå! Hej! Hallå, roligt att vara här. Det känns bra, jag mår bra. Ja, men jag är i fin form. Jag har börjat röka. Bara en sån sak. Tack. Tack. Nej, det har jag inte. Jag bara skojar. Jag är emot rökning. Jag är väldigt glad att de har infört det här rökförbudet på alla krogar. För att det är en enorm skillnad nu, eller hur? Jag var inne på min lokala krog här i Stockholm här om veckan. Och plötsligt man känner bara... Men tänk. Här luktar ju kiss. Det har jag aldrig tänkt på förr. För att det har varit så rökigt. Jag läste i en tidning att rökning ger långsamma spermier. Jag tycker det låter så deprimerande, eller hur? Långsamma spermier. När jag hör talas om en spermie som är dålig på att simma, då ser jag framför mig en spermie som håller en sån här liten frigolitplatta. Åh, jävla rökare. Jag kan sakna vara barn ibland. Jag saknar den här liksom... Det var så, man var ju rädd för helt andra saker när man var liten. Men när jag var liten, det som skrämde mig mest av allt, det var när min pappa nös. Men ni vet hur pappor nyser. Det är alltid det där... Atcha! Du, fy fan, när man sitter i en bil och allting är tyst och någon bredvid en plötsligt går... Atcha! Och så... Man är helt nervskadad. Vad fan? Jag har kvar det. Jag lever alltid lite på gränsen till panik. I mitt liv. Ni vet, de testar det här krigslarmet. Första måndagen i varje månad klockan 3. Jag går på det varenda gång. Och så... Gud! Fort! Ner i skyddsrummen! Spring! Spring! Nej, nej! Lämna kvar de gamla. De saktar ner oss. Kom! Och lyssna på mig, vi måste slå ihjäl alla tjocka människor, annars äter de upp all maten. Va? Förlåt? Ja, det är måndag klockan 3, förlåt. Fel av mig. Jag är nervös, jag hatar att flyga. Hatar att flyga. Du vet, första luftgropen var en gång så... Gud, jag på... Jag hatar att flyga. Alltså, flygplansmaten är jag fruktansvärt trött på. Ätit så mycket flygplansmat. Har ni sett den här filmen Alive? När de kraschar i berget och är tvungna att äta upp varandra. Jag lovar att de hade flygplansmat kvar när de fattade det beslutet. Stå och kolla, vad har vi? Renklämma. Nej, vad särskilt. Ska vi inte... Hugger in på de frusna liken... Jag hatar att åka båt också. Jag gjorde ett stort misstag. Jag skulle uppträda i Finland förra året. Det var inte det som var misstaget. Utan det var... Så tänkte jag, jag åker båt dit. Finlands färjan. Först när jag köpte biljetten som jag insåg att den tar ju 12 timmar. 12 timmar på den jävla båten. Det enda som stoppade mig från att hoppa över bord, det var att de hade en musikshow. Som jag såg 2 gånger. Den hette Finnhits. Är den bästa föreställningen jag har sett i hela mitt liv. För de sa innan i högtalarsystemet sådär så... kom och hör Finnhits. Kom och hör än en gång alla de stora finska hitsen. Jag tänkte, det här måste man höra. Tänk och än en gång få höra alla dessa 1000 finska hits som vi... Eller hur? Det finns inga finska hits. Vad är det? Det är som belgiska fotomodeller. Det finns inte. Det är... Nej, jag ska inte snacka fint. Jag ska inte snacka fint om belgare. Har ni varit i Belgien? Någon har kissat i den jämpolen. Alltså, det är ju bara... De ser ut som sjukskrivna danskar. Jo, Finnhits. Vet ni vad Finnhits var? Det var en kille som under en timmes tid sjöng engelska låtar. Med finsk text.
Jag bara tänkte, men tror ni att det är ni som har skrivit de här? Varenda låt var så. Copa, Copacabana. Men hacky nanky does en taxi. I en timme var så. In the Navy. Ni traukar silloin illan back in the Navy. Det var allt för mig. Tack så mycket.